Vad är Försvarsmakten? För mig är det min arbetsgivare, mina kollegor, gemenskap, skratt, träning, blåmärken och vårt uppdrag att skapa fred och frihet. Vi försvarar Sverige och vår rätt att leva som vi själva väljer, stöttar samhället vid katastrofer och hanterar kriser. Året man fyller 18 år ska man som svensk medborgare fylla i ett mönstringsunderlag med frågor om sig själv. Därefter kan man få möjligheten att genomföra en militär grundutbildning med värnplikt. Vi vet att många har frågor, stora som små, om värnplikt, jobb, karriärvägar och kanske rent utav, vad är Försvarsmakten? Låt dina elever få svar på sina frågor om värnplikt. Boka ett informationstillfälle med Försvarsmakten.